vilket namn det nu är, bara för att jag vet. Kom, en sekund.
Men du kan inte välja en annan alternativ alltså. Ja, jag har ett och två alternativ. Fan vad skönt. Eller vänta, jag tror jag vet vad det är. Jag tror jag vet vad det är. Jag tror att den har gått ut. Den har gått ut, men du har alltså vet, kommer du ihåg som de släppte på version 2012 att du kan se alla kostymer. Annars får du ja, du har inte köpt den här kostymen därför får du inte se den. Men de släppte ju en patch på Arcade Edition 2012 att nu kan du se alla, men du måste köpa dem för att kunna använda dem själv. Så patchen har blivit så för dig. Så om jag skulle vara DiCaprio sen och picka den, så kommer du se den i alla fall. Ja, jag kommer i alla fall vara henne. Jag kommer vara henne efter den här. Då får du ladda ner från mig istället. Då kan du få ladda ner från mig istället. Bostadsadress och jag skrek till dig. Fan, man betalar ju 750 000 kronor smink, men 2 kronor hälsa. Och jag hör ju alltid eke i skogarna. Då vet jag att det ända från Kolmården du kommer. Smash.
detta. Jag borde egentligen lägga märke till det. Liksom, men jag rör på mig eller? Inte för att det är för sent. Så är det då. I-E-S-H-H-H-H-H. Yes. Där Ola, det är köpen. Det är köpen. Vem vill du prata om? Men jag tycker att den är lite jävla crazy som du säger. The stage of battle is set. Mm. The battle has begun. I am the sun god. Jag har faktiskt experimenterat den där, kan jag säga, så du vet. Du kan aldrig träffa någon nära. Det går inte att träffa någon nära. Det går inte. Jag vet inte varför, men det går inte. Jag försökte, jag lekte lite med den där typ, precis när jag fick sms för dig. Jag sa att du kommer inte ha några minuter till för kameran. Leka med DiCaprio och försökte säga kom till Columbus. Alltså, så fort du är pissnära mig, det går inte. De måste ha folk som. Vilket jag tycker är sjukt, men... Det roliga att när de först släppte, när fan kom de? Super Street Fighter 4 Arcade Edition. Vanliga va? Vanliga, eller hur? Ja. Då så, vad såg det förresten? Då så kunde inte han dra den hela från en Focus. Vilket är såhär, hur ska han någonsin få in den utom i DC? Så alltså den var ju helt ärlig, det går inte att få in den animationen, för den, förbjuder, den tar ju inte med. Men de ändrade det till version 2012, så att du hinner göra det på en sample. På alla utom två, har jag förhållande stod. De som faller såhär pissnatt. Du Guy. Nej, Guy faller inte så snabbt, jag bara skojar. Jag vet inte vem det är, men det är två stycken som faller jättefort. Mm, vi kör ju.
jag lugna dig. Som har hänt med hans kyroken när man gör, eller ja, i och för sig, jag skulle kunna sin kyroken till och bara chansa på att du inte gjorde en 3-5 grej. Det är som är så roligt, jag har suttit och kollat lite grann på nätet, för jag ser på slöntagen och så sitter jag alltid på en massa streams och bara liksom kollar. Det är ingen som punishar någon shorter längre ändå, för de är så vana vid kyroken, folks attack, dash, cancel forward är safe, så ingen gör någonting. Trots att du kan göra typ det mesta, eller mesta sen säger, men en jab till en special kan du alltid göra, typ jab flash kick kan du göra. Så i DiCaprio jab hennes flash kick med punch. Så det går ju att göra, men man är ju så van vid gamla. Så att typ, och de är proffsen liksom, de gör någonting. Det är nytt. Han finner toppa över förut. Kroppen har blivit på marken. Bröstet.